I avsnittet arkiv finns dokument som anknyter till ditt kundförhållande. I avsnittet finns bland annat ränteintyg, skogsvårdsräkningar samt betalningsutdrag för virkesaffärer samt årssammandrag av virkeshandel. Du kan till exempel se virkesaffärernas mätbesked genom att välja ifrågavarande verifikat och årtal i droppmenyn. I dokumentet finns mätbeskedets huvuduppgifter. Du kan också öppna mätbeskedet som pdf-fil. Placeringarnas årsrapporter visas genom att välja verifikat och årtal. I avsnittet visas ett sammandrag över årliga placeringar samt utbetalda andelsräntor. Du kan använda Metsäverkko när och var som helst. Välkommen! Metsäverkko.fi